Tipo, espelho. Ok, där är sanningens ögonblick liksom. Helge. Oh yeah, this is where it, where it goes down. Where it goes down. Welcome to Brazil. Okay, men det var jättebra. Det står i bibeln att jag måste fucking bomba den här jävlar. Jag lovar att min Iro är underrated igen. Min Iro är underrated. Jag lever! Jag dör! Min Iro är underrated.